Bianca Ingrosso hotar med att sluta med YouTube och Nineton har nu besvarat Johannes Leonidas. Vänta. Okej. Håll i er. Clue Baby har blivit hotad av Elvis. Nej, jag menar såklart inte Elvis Presley. Jag menar Lil Elvis. Hörrni, den här killen Elvis har varit på mig under en längre tid nu. jag börjar tröttna. Jag börjar få ont i huvudet av den här grabben. Han skriver konstant varje dag. Han vill verkligen vara med i nyheterna. Han vill att jag ska göra långa intervjuer kring hans lovande musikkarriär. Han vill att jag ska reagera på hans musik. Han vill göra diss track på mig som jag sen ska reagera på. Och jag försöker förklara för honom att jag är en nyhetskanal. Jag kommer inte reagera på hans musik. Han gjorde en diss track till Verse ganska nyligen. Där han klippte mitt beat och även i stort sett klippte hela min text. Min rap diss till Hydra. Bara bytte ut hans namn till Verse. Hydra, ska vi snacka dubbelmoral? Exposa UK, gjorde dig till större kanal. YouTube tog inte bort dina videos som ligger kvar. Olistade privat, slickade i UKs anal. Torka munnen, stick. Du two-faced snitch, du som teabagger prison break till UKs bitch. Verse, ska vi snacka om din kanal? Du mobbas på barn så du växer varje dag. YouTube gick inte bra så du börjar med en podcast. Det var skiten också, vänta jag är inte klar. Han är liksom inte originell. Och det är också därför hans karriär aldrig någonsin kommer att sätta fart. Hela hans rap karriär är en stor kopia av Einar. Jag vet inte riktigt om ni minns att Ben Mitkus gjorde ett prank på sina följare där han fejkade ta droger. Jag vet inte heller om ni minns att Vlad Racer låtsas runka på en stream för att promota hans musik. Eftersom att Elvis är så jävla originell så ville han helt enkelt sno de här pranksen men göra båda två i en och samma video. Och det är här jag kommer in av någon konstig anledning. Han vill alltså att jag ska vara med och fejka de här nyheterna. Jag valde att posta en bild på Instagram där jag säger att jag inte gör några fake news. Då har den här killen mage att hota mig med att läcka mitt nummer. Vet du vad vi gör med såna killar som dig här i orten? Och medan vi ändå pratar om fake news så kan jag också säga att Gabs kontaktade mig och ville att jag skulle fejka nyhet att han har ramlat ner för en trappa med sin rullstol och dött. Jag orkar inte. Men okej, jag förstår att det här var ironi från Gabs, så jag länkar hans kanal här i beskrivningen. Gå in och spana in honom, det är en rätt skön kanal ändå. Han har liksom aldrig riktigt tagit fart och det är synd för att han gör bra content. Let's move on to the news. TV4 kommer gå ut med vilken artist som är den mest spelade artisten i Sverige 2019. Och på första plats är det ingen mindre än Einar. Stort grattis till dig Einar, jag har sjukt jävla bra musik just nu. Även om jag inte kan stå bakom all musik han gör. Men han har en del classic hits där ute som streamas just nu. Vi har Fuck Mitt Ex, en riktig banger. Han har också gjort När vi skiner, en riktig klassiker. Han har också gästat andra artisters låtar som Drelo och Dag Hammarskjöld. Jag menar killen har ett par feta hits som dönar där ute. Okej, fler svenskar på den här listan är alltså Avicii på andra plats, Hovet på tredje plats. Vi har Molly Sandén på sjunde plats. ZE kommer på en nionde plats och Drelo på en tionde plats. Och medan vi ändå pratar om svensk rap så kan jag också meddela att både Einar och Drelo har blivit nominerade i P3 Guld. Så vill ni gå in och rösta på eran favoritrappare så kan jag lägga en länk här nedanför i beskrivningen. Gå in och rösta på den ni tycker ska vinna. Själv har jag jättesvårt, jag vet inte vem jag ska rösta på av dem. Det går inte att välja mellan Drelo och Einar. Jag tycker båda två är lika feta. Jag vet inte, det blir svårt för mig att rösta. Jag får helt enkelt se om man kan rösta på de två i olika kategorier. Vi går vidare och pratar om PewDiePie. För han har nu haft inbrott i hans hus. Och tjuvarna fick alltså med sig guld och andra materiella saker som tillhörde PewDiePies flickvän. Det är jättetråkigt att något sånt här händer. Och jag hoppas att de på något sätt kan få tillbaka det som de har blivit bestulna på. Vi går vidare och pratar om Jasse. Hon har nu fyllt 26 år, så stort grattis till dig. Det går också ett rykte nu om att hon och Adrian inte längre är vänner och att hon har gett bort hunden till Adrian på heltid.
antagligen för att slippa se honom. Det går också ett annat rykte om henne just nu, och det är att hon är kär på nytt. Jag frågade henne vem den här killen var. Hon vägrar att säga namnet, så vi kan spekulera lite. Är det någon som har en gissning, så får ni väldigt gärna kommentera det här nedanför. Men någonting hon kunde erkänna var i alla fall att hennes hjärta dunkar lite snabbare för någon just nu. Låt oss prata lite FIFA. För till er som spelar FIFA Ultimate Team och känner till det här game-modet, så har de nu valt att ta bort Van Bastens ikonkort på grund av att han yttrade sig något rasistiskt i något TV-program. Jag har inte lyckats hitta det här klippet. Jag vet inte riktigt vad det är han har sagt. Men i alla fall, kortet går inte längre att få i packs på FIFA. Men de korten som finns i spelet kommer fortfarande ligga kvar. Så jag antar att de korten kommer börja gå upp i värde. Jocke och Jonna slår ju rekord efter rekord. Är det inte mest fejkade pranks på YouTube? Nej, jag skämtar. Nej, okej, lyssna. De har ju slått rekord i tittarsiffror på Dplay och allt sånt där. De har nu slått ett nytt rekord. När förlaget skriver och meddelar att Joakim Lundell och Jonna Lundell slagit rekord under sin signering av nya Vi mot världen på Mall of Scandinavia igår. Inga tidigare författare har sålt och signat så många böcker där under en session. Grattis! Kul för er, och till er andra där ute som undrar vad Jocke och Jonna håller på med, varför de inte är aktiva på YouTube. Ni ska få mer svar på det, för Joakim Lundell har lovat mig en intervju där han ska gå igenom allting om vad det är de håller på med just nu och hur det ser ut för deras framtid på YouTube. Vi går vidare och pratar om Bianca Ingrosso, som igår kom ut med en video där hon förklarade varför hon har slutat med sin blogg och med sin podcast. Hon säger att det här beror på allt näthat hon får. Hon hotar nu sina följare med att också sluta med YouTube om näthatet inte får ett stopp på hennes YouTube-kanal. Men jag har också gått in och läst många av era kommentarer här på YouTube. Och jag har ju förstått varför jag slutade med bloggen, och det var för att jag fick så mycket hatkommentarer. Och då vill jag börja med att säga, innan någon skriver i kommentarerna att jag är dålig på att ta kritik. Det är skillnad att ta kritik än att få hat. Jag har liksom 1,1 miljoner följare. Jag har flera hundratusentals som kollar på mina videos. Varenda kommentar är inte konstruktiv kritik. Verkligen inte. Kan ni bara förstå det? För att jag börjar bli ganska trött på att få hat angående allt jag gör. Och att ni inte förstår att så här. Jag fattar inte vad som är problemet, för att ni ser mig i Wahlgrens värld. Ni följer mig typ 4 videos i veckan på YouTube och lägger upp story hela tiden. Och ändå så tror ni att det ni ser är bara mitt liv. Allt jag kan säga till dig, Bianca, är att de här personerna som skriver hat till dig på YouTube, de är inte dina följare. Det bara är så. Jag vet att det kanske känns som att det är dina följare, men det är inte dina följare. De är enbart där bara för att förstöra för dig och för oss alla andra på YouTube. Du är inte den enda som får näthat på YouTube. Det största rådet jag kan ge till dig, Bianca, är att sluta läs dina kommentarer. Och det finns faktiskt en funktion på YouTube där du kan stänga av ditt kommentarsfält. Det är bättre att hota med en sån sak än att faktiskt lägga ner med hela din YouTube-kanal och låta hatarna vinna. Det jag menar är att vilken plattform du än är på, så kommer det alltid vara människor som hatar. Låt inte dem vinna. Skillnaden mellan TV, som du gör ibland, är att där har du ingen direkt kontakt med publiken. Det finns inga följare som kan skriva till dig. Ja visst, någon kanske kan skriva ett mail till TV5, men det kommer aldrig komma fram till dig liksom. Men på YouTube, Instagram och såna här plattformar, där har de ett kommentarsfält där de kan ha en direkt kontakt med dig. Och så det är bara upp till dig om du vill läsa det eller om du vill stänga av hela fältet. Jag tycker att det är en bättre lösning än att faktiskt sluta med YouTube. Vi går vidare och pratar om Johannes Leonidas. Ja, killen är med i mina nyheter ganska mycket just nu, men det händer mycket runt honom och det är därför. Igår hade vi också en intervju på kanalen där jag fick chansen att intervjua Johannes Leonidas kring hans fängelsestraff och att han har blivit kidnappad. En väldigt intressant video, så har du missat den så får du väldigt gärna spana in den. Men i den här intervjun så frågade jag honom varför han valt att hoppa av 19 och gruppen Två snubbar. Han säger att det beror på att 19 tagit hans pengar och att han aldrig någonsin har fått en utbetalning av 19. Han menar alltså på att han har blivit blå. Jag valde att kontakta 19 och fråga om det fanns någon sanning i det här. Jag fick som svar att de inte ville kommentera riktigt allt han har gjort. Jag fick höra en del saker som, ja, jag tänker inte
ta med det här på video. Men en sak jag kan säga är att enligt 19 då så har Johannes Leonidas inte dykt upp på diverse spelningar, vilket gjort att de ligger minus i budget på gruppen Två snubbar, och därför har de helt enkelt recoupat de pengarna på streamsen. Och antagligen så kommer de här streamsen på deras låtar aldrig någonsin komma upp i den summan som den här gruppen ligger back, på grund av att han har helt enkelt skitit i att gå på sina spelningar, trots att olika event har lagt väldigt mycket pengar i marknadsföring och scenbygge och allt vad det nu är. Så det är därför han inte har fått några pengar för sin musik, helt enkelt. Och när det kommer till 9ton så kan jag också backa dem med att jag har faktiskt tre låtar som ligger hos 9ton. Det är Körda slakt, KO och En stjärna faller. Och jag har alltid fått betalt av 9ton, alltid fått kvitto på varenda betalning. Jag har liksom fått 6 sidor, 7 sidor ibland, där man liksom ser varenda stream. Alltså de kan inte blåsa någon, och jag tror inte att de någonsin kommer göra det heller. De är liksom det största indiebolaget i Sverige. Så att Det håller inte där. Jag tror faktiskt på det 9ton säger här. Tyvärr, Johannes, just den grejen måste jag faktiskt backa 9ton på. Det är mycket snack om musikvideos när det kommer till svenska rappare, att de måste steppa upp sitt game. De släpper feta låtar, men inte alltid lika feta videos. Men Dree-Lo's nya låt No Cap, hoppas man uttalar namnet så, den musikvideon är on fire! Skaparen av den här musikvideon är Leo Adland, och jag tycker bara vi tar och kollar en liten snutt på den här videon, för den här är riktigt fet. Rulla klippet. Man är deckad, ingen talk på Ferrari, no cap, kaka, only talk to the money. Mannen är du man eller har du en bonani? Min god är PS Gaming, han stått från Cavani. Hörrni, det var allt för dagens nyheter, men innan ni stänger av här så vill jag bara meddela er att jag har fått ta emot ofantligt mycket med tips när det kommer till Blanco, och att han har suttit häktad. Vissa har sagt att han har varit häktad för mord, och vissa har sagt att han har varit häktad för rån, och det är väldigt mycket frågetecken här. Så jag tänker att jag ska ringa upp honom och göra en exklusiv intervju med honom. Är det här någonting ni hade uppskattat på kanalen? Ni får väldigt gärna kommentera det nedanför i så fall. Men i alla fall, det här var allt för dagens video. Ni får väldigt gärna lämna en like efter er. Ni får väldigt gärna prenumerera så att ni inte missar vad det är som händer på vårt svenska YouTube-community. Så ses vi i nästa video. Peace.